Vad är det du försöker säga när du viftar sådär med händerna, va? Att du vill flyga och fara? Att du vill flyga från dina föräldrar? Ja. Ta på säkerhetsbältet för lyft. Blir du allvarlig nu? Tänkte jag skulle visa. Visar du alltid gör. Visar du alltid gör. Så ja. Bravo, bravo, bravo. Mera. Så gör du alltid med händerna. Ja, hela tiden. Hela dagarna. Ja. Lampan, ja där. Lampan. Vart är lampan? Visa vart lampan är. Var är lampan, Linnea? Var är lampan? Där, ja, bravo! Bravo!